Välkommen till mötesplatsens sommarandakt. Jag heter Mikael Hallenius och idag ska vi läsa från Johannes evangeliets 13 kapitel. Om så du går med mig till Johannes evangeliet kapitel 13 så ska vi läsa vers 31 till och med vers 35. Johannes 13, vers 31. När Judas hade gått, sade Jesus: "Nu har människosonen förhärligats och Gud har förhärligats i honom. Är nu Gud förhärligad i honom, ska Gud också förhärliga honom i sig, och han ska snart förhärliga honom. Ännu en kort tid är jag hos er, mina barn. Ni kommer att söka efter mig, och jag säger nu till er vad jag sa det till judarna: dit jag går kan ni inte komma. Ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek." Jag minns när jag lärde mina barn att cykla. Det var bland det svåraste jag gjort, tror jag. Just därför att man, inte bara för att man var nerböjd hela tiden och sprang och försökte undvika ryggskott. Det var en rejäl utmaning i sig också när de väl började lära sig cykla. När de vinglade iväg en liten bit. Och man inser att nu kan det här lilla barnet som jag har liksom uppfostrat hit och lärt att cykla ges ut själv. Och det betyder att jag måste på något vis lära dem att se upp för bilarna. Så jag vet inte hur många gånger när jag försökte lära barnen att cykla att jag också sa se upp för bilarna. Och särskilt när jag själv hade släppt taget om pakethållaren och de vinglade iväg. När vi kommer in i berättelsen här om Jesus så har mycket hänt. Han har utpekat den som ska svika honom. Jesus är beredd att hålla sitt avskedstal för han är på väg att dö på korset. Och mellan det här stora avskedstalet och att den här som ska svika då har pekats ut så finns ett avsnitt i Bibeln där Jesus ger lärjungarna ett nytt bud. Precis som jag gjorde till mina barn när de började lära sig cykla, se upp för bilarna, så säger Jesus till lärjungarna: älska varandra. Det är lika. Det är lika viktigt, det är lika ödesmättat och det är lika avgörande. Berättelsen när vi kommer in i den handlar ju om att Judas har gått. Precis när vi kommer in i berättelsen, vers 31, när Judas hade gått, sa Jesus. Och du kan ju bara tänka dig att lärjungarna måste ha levt med den här psykologiska pressen, alla de här frågorna, all den här kanske bitterheten, ängslan, vreden. Vad ska hända? Vem är Judas? Varför blev det så här? Vart är allt det här på väg? Ska vi dö nu? Jesus, ska du lämna oss? Frågorna är så många, det är så förtätat. I rummet där de är så är det som att det inte nästan går att andas. Och det är då Jesus syresätter deras sinnen. Det är då Jesus ger dem luft under deras vingar som just nu verkar vara mer avklippta. Han säger till dem: ett nytt bud ger jag er. Med andra ord, lyssna nu, det här är viktigt. Och det de då får höra, det är egentligen två saker. Det ena, det är att kom ihåg att jag är både nära och långt borta. Vi har faktiskt här en text som hjälper oss att fundera på relationen mellan närhet och avstånd. Om ni tittar med mig igen så står det så här, vers 33. Ännu en kort tid är jag hos er, mina barn. Ni kommer att söka efter mig och jag säger till er vad jag sa till judarna. Dit jag går kan ni inte komma. Jesus talar om sig själv som både en som är nära dem, lärjungarna, säger jag är hos er. Men så säger han också, jag kommer inte alltid vara hos er. Jag kommer vara långt ifrån er eller borta. Eller som det står, ni kommer att söka efter mig. Och det här är viktigt, för tron är både närhet till Jesus, men det är också ett avstånd till Jesus. Om vi börjar med närheten så har ju lärjungarna upplevt det hittills. De har gått nära honom, de har fått lyssna till honom. De har varit liksom i hans innersta krets, i kärnan av hans verksamhet och tjänst, så var de här 12. Och ändå så var en av dem en som förrådde, en som väljer att svika, en som väljer att gå bort. Och efter det här så kommer ytterligare människor att överge Jesus i den inre kretsen. Så det kan vara en påminnelse om, bara för att du känner dig nära Jesus eller Guds närvaro stark vid ett särskilt tillfälle, betyder inte det att du är automatiskt impregnerad från all form av svek, bitterhet och besvikelse. Utan det här handlar också om att leva nära Herren hela tiden. Så den närheten är viktig och Jesus säger att den har jag gett till er. Men så säger Jesus också, ni kan inte nå mig. Dit jag går kan ni inte komma.
jag är någon annan. Och det här skulle jag vilja säga något om, därför det är viktigt att vi förstår att tron också är avstånd. Jag är inte lika med Jesus. Jesus Kristus sitter idag på tronen i himmelen vid Faderns högra sida. Och även om den helige ande bor i oss och vi kan uppleva Guds närvaro, så är det också viktigt att förstå att avståndet inte är fiende till tron. Det är nämligen avståndet som gör att Gud är någon annan än oss, som är över oss. Jesus är någon mer än oss. Jesus har levt ett heligt liv, det har inte jag fullt ut. Jesus har gett hela sitt liv för världen, det har inte du och jag. Så det här med att Jesus är någon annan och att vi alltid kommer behöva söka honom, det är inte dåliga nyheter utan goda nyheter. Varför det? Därför det nya budet som Jesus ger, som handlar om kärlek, det summerar upp allt det här. I kärleken finns både närhet och avstånd. Jag kan älska på distans. Jag kan älska mina barn som inte bor hemma nu när jag har vuxna barn. Jag kan älska dem hur hett som helst. Avståndet är inte ett problem. Och jag kan ha någon i mitt kök som jag inte älskar eller alltid osams med. Så ni ser, det finns ingen självklar koppling där. Utan det Jesus säger är ju, det nya budet, vers 34, som jag ger er, är ju att ni ska älska varandra som jag har älskat er, ska ni också älska varandra. Med andra ord, när vi letar efter förebilder när det gäller kärlek, så behöver vi se på Jesus. Han är konkret, hans sätt att vara med lärjungarna, hans sätt att ta sig an dig och mig, är på riktigt någonting som gör skillnad i våra liv. Det är inget abstrakt och det är inget långt borta bara. Men ibland så inser vi att han är någon annan än vem vi är. Jesus är inte lika med vad jag vill alltid. Jesus kommer inte alltid tycka om det jag tycker om. Och det är okej. Varför det? Därför då lär vi oss också att leva i kärlek som växer i tillit. Jag litar på att den som är nära och ibland är långt borta fortfarande alltid är den som älskar mig. Och i det här avsnittet så har vi en utmaning som är konkret. Vad gör man med Judas? Jag vet inte hur du har det, men kanske har någon svikit dig. Kanske har någon snackat skit om dig. Kanske har du varit utsatt för andra människors illvilja. Då vill jag säga till dig att det Jesus säger till är att det som är ont och det som väcker jobbiga känslor i ditt liv, det har inte sista ordet och det är inte allsmäktigt. Hans bud till oss är älska varandra. Och är det så att du faktiskt har kristna bröder och systrar som du inte tycker om eller som du faktiskt talar illa om eller har problem med, så finns det en utmaning här idag. Akta dig för bilarna. Bli inte kvar där. Utan välj kärlekens väg. Och fundera på hur det kan se ut när du söker försoning och söker upprättelse i relationer. Jag vet att det här inte är en lätt väg. Och det är därför Jesus också säger att jag står över dig. Så att jag kan hjälpa dig. När det som faller och går sönder i ditt liv verkar övermäktigt, så är inte Jesus bara där och fast i allt det. Så är Jesus också långt borta, sitter i himlen och sitter säkert och förankrat så han kan hjälpa dig och mig. Men Jesus är också nära. Genom den helige ande så kan han viska, trösta, uppmuntra, stödja när vi går den här vägen. Kärlekens väg. En gång så hörde jag en man som predikade ett fantastiskt budskap. Så jag ska avsluta med det. Inte hela hans budskap. Men han avslutade sin predikan om att älska som kristen. Vad är det att vara kristen och att älska? Och då gjorde han så att han avslutade predikan med att läsa ett avsnitt i 1 Korinthierbrevet 13. Och då sa han att egentligen kan alla kristna göra det här. Att när Paulus skriver om kärleken så står man istället för kärleken sitt eget namn och sätter in. Och det blir som en spegel. Det blir som en möjlighet att titta på och försöka se vem är jag. Så jag vill säga till dig den här dagen. Akta dig för bilarna. Ta budet på allvar. Och särskilt om någon har gjort dig besviken som själv är troende eller levt nära. Så fundera på vad det betyder. Och tänk efter nu. Jesus behöver inte alltid vara nära i betydelsen att allting känns okej. Eller att din vilja är hans vilja. Det kan vara så att det finns problem och utmaningar. När Jesus säger älska den som har gjort dig orätt. Så är det klart att det känns. Så då kan man göra en övning. Och det ska vi avsluta med nu. Vi går till 1 Korinthierbrevet 13, vers 4. Och så läser jag en liten bit framåt. Och istället för ordet kärlek här så sätter jag in mitt eget namn. Och när du läser det här nästa gång så kan du sätta in ditt namn. Och se lite vad som händer. Och varför gör jag det? Jo, därför att det här hjälper mig att ta det här budet på allvar som är så viktigt. Som det här lilla barnet som lär sig cykla, så får man inte glömma bort det här med att akta sig för bilarna. Och som troende och efterföljare till Jesus så behöver vi bli påminna om att kärleksbudet är avgörande för oss. Alltid, genom allt. Så här låter det när jag gör om 1 Korinthierbrevet 13, vers 4, en bit framåt.
Mikael är tålmodig och god. Mikael är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Mikael är inte utmanande, inte självisk. Mikael brusar inte upp. Mikael vill inte någon något ont. Mikael finner ingen glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär Mikael. Allt tror Mikael. Allt hoppas Mikael. Allt uthärdar Mikael. Låt oss be. Gud Fader, jag tackar dig för att du har kallat oss att följa din son Jesus Kristus och göra det genom att älska i den här världen. En värld full av faror, hot och fällor. Tack att kärleken är ett skydd, kärleken är ett vapen, kärleken är en kraft. Men jag tackar för att det inte är något abstrakt och teoretiskt, utan det är precis som ett litet barn lär sig cykla, att vi också lär oss att se upp för bilarna. Det som kan förstöra, förgöra goda relationer. Hjälp oss att ta itu med det, hjälp oss att undvika det, hjälp oss att bearbeta det. Så be, kom helige ande över oss så att vi får leva mer Jesuslikt och hålla det bud som han har gett oss. Att vi ska älska varandra. Amen.